God morgon och god morgon allihopa. Jag hade inte planerat att jag skulle vlogga idag, men det får bli så nu. Vad heter det? Alltså shit, mitt fjun har här. Det är fredag. Och vi ska fixa musikalscenen idag. Så jag tänkte att ni ska få hänga med på det. Och sen ska jag göra en lägenhetsvisning idag. Det är bra. Alltså för farsan har farit till Åland nu, så jag måste göra det nu när han har farit idag. Och sen ska jag till Jeppis och sådär. Men det är fredag typ 12 kanske. Ja, 12 november, klockan är 11:47. Jag har haft 2 lektioner nu och nu har jag musikal. Så jag har haft modde och matte. Så yes, let's go. Okej, så här är då musiksalen. Så här har vi en biaspegel, men alltså nu har vi tagit bort allt. Vi har tagit bort en bit här och här är bara sakerna vi ska använda. Men nu ska vi ha svart överallt här och golv och en stor sån här läktare här. Så yes, men jag har håltimme nu. Men vi håller på för vi ska vara här hela dagen. Och så här ser det nu ut här. Vi har stakat upp allting här. Och här är kaffebord. Här har vi läktarna också. Med ryggstöden som ska upp här bakom. Ja just det, och nu har vi tagit mattor. Men alltså fattar inte alls hur det fungerar. Ja, och just det här är resten of the stuff. Massa gitarrer och... ja. Yeah. Och det är nog en del av klassen som är liksom med nu. Och hela klassen. Det är bara att... jag filmar inte någon för att de kanske inte vill vara med, så I mean, yeah. Men nu är klockan 2 också, men nu ska jag typ dammsuga de grejerna. Alltså de är riktigt, riktigt skitiga. Jag menar, se skillnaden där och där. Så här har vi hela raden. Okej, så där var ni. Nu är vi klara, eller vi fick far nu och jag måste typ far nu också. Klockan är 16:19 och vi blev väldigt klara. Jag har lagat in nu massa videos jag tog med tellen. Ja, det var med tellen så det blev inte riktigt lika bra, men det var liksom massa... alla i musikgruppen var där, så det kändes inte riktigt som att man drar fram någon kamera där. Men alltså vi kom skitlångt ändå. Ja, alltså jag trodde inte att det skulle gå så snabbt. Men ja, jag har väldigt sjukt i handleden efter jag dammsugat typ alla. Och jag menar, jag var där på min håltimme också. Så att jag har varit seriöst. Jag har seriöst sedan 12 hållit på. Och jag trodde att vi skulle liksom hålla på till 8. Så därför så körde jag så hardcore. Och hela tiden försöka hitta någonting att göra. Men det var bra. Jag fick vara med hela väldigt. Det var inte någonting att jag måste gå speciellt tidigt. Men nu... ska jag ha lägenhetsvisning klockan 6. Alltså det är ganska sikkert att jag ska ha det nu för att det inte är egentligen något jättespeciellt. Men det är still ett stort ansvar som farsan lägger på mig. Nej, men det är bara kul. Jag menar, jag jobbar ju vid en mäklarbyrå i somras. Men nu ska jag få hem mig. Jag ska ju till Jeppis idag, men jag ska duscha och äta och allt sånt där. Men jag tror inte att jag kommer hinna göra det nu innan 6 så att jag liksom får allt färdigt. Men det känns också som att jag ska få hem sen till stan, sen hem och sen bara typ efter någon minut far tillbaks. Så jag ska försöka få allt fixat nu innan jag far på visningen. Men vi får se hur det går. Fuck, vad har hänt? Vad händer med bromsen? Okej, okay, no. Ja, okej. Okay. But I'll go home now. Ja, och det blev en väldigt spontan vlogg. Så ja.
Se här, vem som prasslar i byxorna, i buskarna. Okej, jag ser nu att mamma inte är hemma. Så hon har antagligen farit i gymmet eller nåt. Nej. Så hoppas brorsan är hemma. Så jag har ingen hemnyckel. Annars måste jag börja... Annars måste liksom jag börja springa runt nu efter extra nyckeln. Åh, jag orkar. Alltså, I mean, jag skulle inte bli förvånad ifall brorsan är hemma men han bara tänker inte öppna. I mean, it's not the first time then. Jag heter mamma inte här med bilen och den behöver laddas innan jag far iväg till Jeppis med elbilen nu då. Jag har liksom den här vanliga. Så jag tror det kommer vara ganska mycket procent borta. Så jag tror inte att jag kommer ens kunna få direkt. Så att ja, det blir väl att jag behöver inte typ stressa någonting nu. Ja, jag vet inte. Ja, vi får se. Vi får se. Nu måste jag springa efter nyckeln så att inte blixten gonna hate me. Okej, så där, nu är klockan 17:22. Jag ska behöva få just, men jag har hunnit duscha. Som ni ser på mitt hår och... Som ni hör, brorsan var hemma, men han öppnade inte. Ja, han sa att han inte hörde, men mm. Så yes, helt färdigduschad. Och nu har jag bara slängt på mig den här outfiten. Bara en sån här mysig tröja. Och sen ett par såna byxor. Alltså, bryr inte mitt rum, det är helt kaos. Och det blev ännu mer nu när det är som så stressigt. För mamma kom hem och började laga mat direkt. Alltså hon kom seriöst upp 10 minuter efter mig. Så yes, men jag ska behöva få nu snart, klockan 18 är det ju då. Så att jag måste få inom en kvart typ. För jag vet inte heller exakt vad det är, så ja. Yeah. Men jag har packat ihop nu allt, så jag har faktiskt hunnit med det. Så det ser ut som att jag får nu direkt, eller jag måste se ännu med bilen, men ja. Det, jag har i alla fall allt fixat nu. Så yes. Look at this. The beef och macarons. Okej, så där, nu har jag just haft visningen. Det blev så där, jag kom skithemt. Jag tänkte att jag kan visa lägenheten lite. För pappa var som så här, frågade mig ifall jag ville flytta in hit och till nästa höst. Men då vi ska renovera den andra så jag tänker att det blir mer kul. Men så här ser lägenheten ut. Här. Vi renoverade den för några år sedan. Och så den har så här coolt. Med lamporna. Och yeah. Ja. Här har vi sovrummet, köket, alltså de har inrett det så sjukt fint, alltså wow, I really love this. Och sen här har vi vardagsrummet, alltså det är väldigt snyggt, not gonna lie, och där är terrass också, men alltså shit vad fint, här är lite inspo till mig. Nej, men det är på riktigt jättesnygg, alltså nice smak. Wow. Alltså jag gillar ändå den här färgen på den här bordskivan. Passar väldigt bra. Men nu så ska jag fara till Jeppis. Jag fick med mig alla grejerna och jag fick det packat och klart och sådär. Shit, se vad röd jag är. Alltså, helt sick. Den här är väldigt blå då. Men nu ska jag fara snabbt. Innan de här som bor här kommer hem. Så fancy med det här. I feel kind of important. Jag såg ni två som man trodde skulle hålla till slutet. Dita andra. Jag hade nog inte kunnat. Okej, så där nu är klockan 22:52. Syns inte. Och det här är mega rött. Alltså varför? Det blir typ värre och värre hela tiden känns det som. Alltså alla naglarna har farit så att jag har skitkorta, men nu är jag hos Jona som ni ser. Och sorry för skitljus, men så jag hämtar Jona från hans träning och sen får vi ha köpt Subway och så har vi till Subway och kollar lite serier helt på finska, men det var ganska bra och jag ska skriva finska nu på våren för att jag behöver det typ för att ja, komma in till nästa skola, så det är bra. Vi ska se på den nu. Hello, hello! Nej men Jona! Ser det så här rött ut också in real life? Nej. Okej. Okay. Bra, men det ser ju... Det har varit här skit länge, visst? Jo.
Mm. Vad hette den där finska serien? Sorjonen. Ja. Men se vad skit det här ljus. Så vi ska kolla på det och sen så ska vi äta schlickpinnar. Jag vann äta viime yönä. Olisiko Esa voinut tehdä sen sun? Good morning. Jag typ somnade klockan 11 igår. Men alltså jag somnade typ direkt. Men yes, nu är det ny dag. Klockan är typ 2. Vi har ätit frukost och sådär. Men nu ska vi gå ut och gå med Ellie. Det är Jonas mamma och pappas hund. Så hon är här idag. Riktigt nice. Så vi ska gå ut och gå med henne nu. Men Jonas ska typ klockan 3. Ska han bli far mot match. Så matchen är typ, kan den vara 5, 6 någonting. Men nu borstar jag bara håret. Och så ska vi få ut och gå. Spring, spring, spring! Kom vi! Sådär, nu är klockan 15.05. Open the door. Oh, handsome. Thank you, thank you. Nu har vi ett tag till. Yeah. Och sen nu ska jag få och Jonas ska spela. Va? Hockey. Yes. Oh, I love this lightning. Ja, yeah, okej. Okay. Nu är det skit ljus i alla fall. Klockan är nu 17.21 och jag ska få iväg mot matchen nu. Jag har varit här hos Johanna en stund. Det gick en skitsnabbt. Men yes, jag ska se på deras match nu. Så jag har med mig mössa och vantar och har dubbla lager av allting. Och mina brills. Jag tänkte nästan glömma det. Men vad heter det? Ja, och Johanna har sån här, vad heter det? De ska ha bastu kväll med typ lager. Så jag kommer typ inte se honom före midnatt. Men det, alltså det funkar fint för mig. Jag menar, jag kan sitta och kolla YouTube och Netflix och sånt där. Så att det är inte någonting med det. Och jag har typ matte att göra egentligen. Men om jag känner mig själv rätt kommer jag inte göra det. Men yes, let's go. Okay. Tjenare hörni, nu är klockan 8, matchen. Eller jag har varit på matchen och nu är jag vid Prisma, eller jag har varit vid Prisma och bara köpt en sallad, alltså en big ass. Men jag var som så här, vad ska jag äta idag? Jag vet inte, en sallad känns helt chill, men sen så en bara sån där vanlig, det är som så lite. Så jag körde på en hel, oj, jag tror det är bättre än med det här. Jag körde på en big ass sallad, men det blir riktigt bra. Jag har ju ändå hela kvällen att äta den. Och sen så köpte jag en hudkräm. Jag vet inte om den här är bra. Men alltså det är den billigaste jag hittar. För att det, alltså för mig, det känns seriöst som att det spelar ingen roll vad jag använder. Bara jag får någonting på ansiktet. Så att den där var liksom hälften billigare än den jag brukar köpa. Så jag var som så här. Nej, den var ännu mer. För jag menar den här var, den andra var 50 ml, den här 75.
Det är stor skillnad. Den här kostar typ 3,50 kanske. Ja, om den där är bra, I'm going to stick with that one. Men nu ska jag, Tiona, kolla YouTube och sånt där. Och sen så ska jag väl hämta den. Sen då han är klar med basta sig och säkert ett Teddy och sånt där. Så yes, men jag tror inte jag kommer vlogga något mer nu. För att, ja, imorgon är det fars dag. Och ja, alltså pappa är på Åland, så därför så behöver jag liksom inte vara hemma. Eller det spelar ingen roll om jag är hemma eller inte, för han kommer inte vara där. Så ja, men jag ska väl fira med typ Jonas släkt då. De ska väl träffa deras mamma och morfa, farmor och pappa. Och ja, deras pappa då. Så det är liksom för hela släkten bor som här i Jeppis. Jag kommer vara liksom enda utomstående där och bara ja, jag firar inte ens min egen pappa eller någon i min släkt. Ja, så det känns lite sådär. Men vi får fira pappa sen när han kommer hem. Och sen så ska jag väl fara och träffa mommo och muffa snart. Men jag menar, farmor och farfar är på Åland, så det, jag kan liksom typ inte fara och träffa dig bara över en helg. Det är liksom, det tar liksom 12 timmar att ta sig dit. Och sen 12 timmar tillbaka. Så det är som, på en helg går det inte. Speciellt när jag går i skola och ska ha musikal. Där och där. För att nästa helg så går vi, eller nästa vecka går vi varje dag i skolan. För vi har på helgen har vi musikalövning. Men ja, nu ska jag sluta babbla. Så, och kamera blinkar med batteriet. Så yes, men jag hoppas att ni har gillat att få hänga med på min vlogg. Som blev en spontanare. Men jag är väldigt glad att jag vloggar. Det var också riktigt kul att Ellie var med. Hon är så energifylld. Så yes. Men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Och glöm inte att följa mig på min Instagram. Så hoppas jag att vi syns i min nästa video. Hejdå!